Hej och välkommen till TP. Testpatrullen. Idag ska vi testa bowling med plastbowlingklot och plastbowlingkäglar. Okay. Vi hoppar direkt in på första. Nu banne mig är det första. Idag testpatrullen testat bowling. Plastbowling. Ja, plastbowling på 4 och 5 bats. Nästa vecka ska vi testa steka bacon i plast. Plastbacon. Ja.